Ja, tjena, välkommen till en ny video. Ja, idag så befinner vi oss ute på Hampshire som vi har varit på flera gånger tidigare och både sommarfiskat och pimplat. Så idag så hade vi tänkt att försöka fånga någon röding eller regnbåge. Det har inte varit premiär här på grund av pandemin, så ja, nu är det bara till att fiska. Så vi är på väg bort nu och ska bara vårt första hål för dagen. Så häng med! Ja, idag så börjar jag med ett litet spö. Jag vill värma upp händerna lite. Och på det spöet så har jag satt på blänke tillsammans med en blinkpirk som blinkar när den kommer ner i vattnet. Lockar till sig fiskarna. Sen har jag en murmyrska längst ner. Ska jag sätta på magg på den. Så får vi se om de är sugna på det här. Hissar vi ner det till botten. Ja, jag skulle nog säga att idag är det mina mod som är högre än Mackans. Jag känner att jag har riggat mitt spö riktigt bra. Tidigare år så är det jag som har fått röding på pimpen och inte Mackan. Vi båda är fruktansvärt dåliga på pimpla, men jag tror det är jag som har extra strået idag faktiskt. Man sitter här och gör lite rörelser, lockar hit dem. Och sen kan man hålla ganska still. För ja, mina hugg har ju varit när jag har satt spö i väskan eller någonting. Och betet har varit still. Det är då de hugger. Men för att locka hit dem, då kan det behövas lite rörelse. Jajamän! Åh, oh, den är fin! Den är fining! Den är fin, gubbe! Ja, här! Sådär, ja! Sådär, ja! Kolla, gubbe! Nu har vi varit här i 10 minuter och direkt så får jag på en hyfsat fin röding faktiskt. Det var riktigt kul. Ja, kära tittare. Nu fick jag på ännu en röding. Eller regnbåge, vi vet inte. Kära tittare. Det är en röding. Den här är fin. Kappe, va? Vad är det som händer? Jag är rädd att linan eller murmyrskan ska böjas. Linan gav. Du, den här, alltså den är fin. Den drar. Den här är fin. Jo, men Kappe, den är fin. Kolla! Kolla, den är fin! Den är fin! Hur ska jag få upp den här? Den här är överkilad. Du ser inte en lina, jag hör ju. Jag vet. Pressa bara upp den. Oh, sådär ja. Yes. Yes. Oh, vilken röding. Och vilken fight. Alltså Kappe, det där var hur långt som helst. 2-3 minuter typ. Men, ja, den är nog runt kilat den här. Och vilka färger den har. Ja, det var riktigt kul. Häng med, nu är det fint. Yes, Kappe. Tredje fisken för mig, om jag får upp den. De stick, oj oj oj, jag är komman. De är pigg, de är pigg. Han är pigg, Kappe. Nu är det spännande.
Jajamän. Kolla här. Oj, den är fin. Den är fin. Yes. Wow. Nu är mina damer och herrar, jag har fått min tredje fisk. Så jag fiskar fullt för idag. Och ännu en fin röding upp på isen. Ja, nu har vi suttit här ett tag och Macka fick ju sin tredje fisk. Och jag har ju fått noll, så de har ju varit försiktiga och nappa på mitt spö hela dagen. Men nu när vi går bort och ska filma in Mackans fisk så hör jag bara pluff. Och sen så spöet åkte ner i vattnet helt enkelt. Jag satt fast den här, men det var klantigt gjort av mig. Men ja, uppenbarligen så var det en fin fisk som lyckades dra ner mitt spö. Nu har jag dragit mina fiskar, så i väntan på att Kasper ska få lite fisk så tänkte jag rigga Autostriken. Det är en nyhet från Fritid och Vildmark som vi tänkte testa nu på röding och regnbåge och se om det funkar. Jag tror att den kommer funka. Det ska bli spännande att se. Så jag tar och riggar upp den nu, ska ni få hänga med och se hur man gör. I paketet så kommer det med en sån här ställning som är, det här är ju själva Autostriken. Tillsammans med den här Autostriken ställningen så kommer det också ett spö, en rulle och en lina. Och den här har jag riggat med en blinkpirk. Ett blänke. Det här blänket är också från Fritid och Vildmark. Med en liten snurra som kanske kan locka dit fisken idag. Och en krok. Ska vi sätta på magga på den här. Tillsammans med spöet så kommer det två öglor här som man fäster på spötoppen. Och den kommer sedan fästas här. Sen lägger man linan här. När fisken hugger, då kommer den här fällas ner. Och autostriken kommer fälla upp. Och då har vi ett mothugg. Så nu är det bara vänta på fisk. Yep. Both are taking up there. På autostriken. Hjup den. Yes. Vi fick han på. På autostriken, Gappe. Nu har vi suttit här ett tag till och äntligen får jag dra min första fisk. Och det är ju på autostriken som är från Fritid och Vildmark. Så kontakta Jonte om ni vill köpa något från Fritid och Vildmark helt enkelt. Ja, jag fick inte den största fisken, men det var riktigt kul att fighta på spöet på Autostriken, så riktigt kul. Ja, Kappen, nu var vi ute igen dag två. Och vad är det som har hänt? Ja, alltså vi blev ju nöjda med det materialet vi hade sen i förrgår. Ja, det sjukaste hände ju, så jag sitter här, vi har precis fått hugg båda två, jag och Mackan. Och sen ser jag bara genom isen som är blank, så ser jag bara genom att mitt spö som får i förrgår. Det ser vi bara simma förbi. Så vi jagar i det där spöet och vi ser att det är fisk på, och han går ner och hela tiden och försvinner åt olika håll. Och jag och Mackan försöker borra hål efter han och försöker få upp han. Det här kan vara det sjukaste jag har sett. Du är inne ner i vattnet. Nej. Vad fan är det? Nej, vad fan är det? Ja, men hur ska jag hinna det? Autostriker. Här, håll i. Det här kan ju vara det sjukaste som jag har varit med om. Alltså, först ser vi Kappe spö flyta omkring under isen. Han tappar en fisk hög och så flyter spöet ner i förrgår. Och när vi håller på att jaga en spö så hugger vi på autostriken. Det är helt sinnessjukt. Det är en fin fisk. Oh, jävlar, den är fin. Den är fin. Yes! Alltså, Kappe, jag vet inte vad jag ska säga. Ja. En helt sjuk upplevelse på dag två faktiskt. Nästan sjukare än dag ett. Känner oss ganska nöjda och glada. Fått fina rödingar.
Och så kan ni använda rabattkoden Bollstafiske för att få 10% på alla fiske- och elektronikprylar på Fritid och Vildmark. Så gå in och kika där. Gör det. Så hörs vi i nästa video. Jajamän. Hörs.